Ni tittar på TV3, klockan är 22.41 och det är dags för Conny och 3 minuter. God kväll. I Norge klargjorde statsminister Gro Harlem Brundtland idag att hon är för medlemskap i EG. Hon ägnade en stor del av sitt tal vid ett lokalt partimöte åt att försöka lugna den stora majoriteten EG-motståndare. Som medlemmar kan vi kämpa för våra värderingar tillsammans med meningsfränder i andra länder, sa hon. I november ska regeringspartiet ta ställning om Norge bör ansöka om medlemskap. Finlands regering jobbar desperat hela helgen för att undvika en ny tvångsdevalvering. Senaste morgonkväll hoppas man kunna presentera ett ekonomiskt kris- och åtstramningsprogram. Den finländska krisen kommer inte att få några långsiktiga effekter på den svenska ekonomin, säger finansminister Ann Wibble idag. Vårt förtroende utomlands har ökat den senaste tiden. Men Olle Westberg, statssekreterare på Finansdepartementet, bekräftar att det svenska valutautflödet igår var ovanligt stort. Minst 20 människor dödades i natt utanför Johannesburg i den blodigaste sammanstötningen på flera veckor i Sydafrika. ANC-ledaren Nelson Mandela kräver att en internationell fredsstyrka inrättas eftersom polisen inte lyckas stävja våldet. När det bara är 5 dagar kvar till det brittiska valet väger Labour och det konservativa regeringspartiet väldigt lika i de senaste opinionsmätningarna. Medan mittpartiet, Liberaldemokraterna, får över 20% och hotar med att tvinga fram nyval redan i år om valets vinnare försöker bilda minoritetsregering. Televerket tänker stänga av Radio Novas sändare från och med torsdag eftersom närradiostationen struntar i avtalet och sänder reklam utan tillstånd. Albaniens nya president heter Sali Berisha, Demokratiska partiets ledare. Landets första icke-kommunist på den posten. Demokratiska partiet vann stort i valet för 2 veckor sedan och igår lämnade före presidenten Ramis Alia in sin avskedsansökan. OSS-trupperna i Moldavien har gett de stridande parterna ett ultimatum till morgon förmiddag att avbryta striderna. Annars kommer man att ingripa. I kväll avvisade Moldaviens premiärminister ett eldupphörsförslag från den rysktalande sidan. Libyens ledare Gaddafi upprepar idag att han inte tänker lämna ut de män som misstänks för Lockerbie-attentatet. Han uppmanar också alla muslimer att bekämpa västvärldens korståg mot islam och kallar FN:s sanktioner mot Libyen för en förolämpning. 7-åriga polska Carolina som vårdats på sjukhus i Malmö för 55-procentiga brännskador behöver inte opereras fler gånger. Huden har läkt fint efter transplantationerna. Insamlingen för hennes vård i Sverige gav 800 000 kronor. Och det var alltid nyheter vi hade för ikväll. 3 minuter tillbaka imorgon, 18.55. Nu återstår bara för mig att berätta om morgons väder och det gör jag om exakt en halv minut. Goodyears högprestanda däck är utvecklade med direkt erfarenhet från 260 vunna Formel 1-lopp. Goodyear, högprestanda i alla väder. Hela östra sidan av landet får halvklart på morgonen, men efterhand mulnar det med regnskurar, snöblandat regn eller hagel i Svealand och Norrland. Fjälltrakterna får snöfall. Och i Göteborgsregionen en del lätta regnskurar fram på dagen. En kall dag i norr med temperaturer som inte riktigt når upp till nollstrecket. I söder kan det däremot bli upp till 6 grader varmt.